Jag tror det blir bättre om jag får en annan färg, för att den här lite färgen... Lite stand, ja. Ja, men alltså färgen är ju så jävla hemsk. Jag håller på. Jag är inte döden. Oj, vad det har där då. Jag är så jävla vidig. Oj, vad det blir så här. Det syns inte här. Det var ju liksom ingen färg i ansiktet. Det håller på att totalt försvinner. Så den färg som finns här, det är ju rester eftersom det här olika alla pökar. Det är väldigt tungt. Oj, vad han håller på här.